Hej allesammans, nu tänkte jag göra min lilla Ullared. Jag handlade en blender för alla smoothiesar och sånt. Den kostade så mycket som 199 kronor. Jag hoppas att den är bra så att den inte brinner upp på en gång. Jag köpte en uppladdningsbar dammsugare som vi ska ha till våra bilar. Den kostade 299 kronor. Jag hoppas att den är bra för att det kan ju vara bra att ha en ren bil. Det är ju så när man bor i hyreshus mitt i city, om man så säger, att kunna få ett kontaktuttag någonstans. För det är lite körigt. Och när man åker bil långt, alla ska ju ladda sina mobiltelefoner. Så vi köpte en laddningsbar med två uttag, så då kan man i alla fall ladda två mobiler åt gången. Och den kostade 129, så den hoppas vi också på att den kommer vara bra. Vi har ju också varit väldigt sjuka under en ganska lång tid till och från, och våran termometer har ju inte fungerat som den ska, tror vi. Så vi köpte faktiskt en ny örontermometer. Den kostade, nu ska vi se, 379 kronor. Jag hoppas verkligen att den är bra, för att man tänker inte på vad man har för kroppstemperatur förrän man blir sjuk. Så att rekommendationen jag ger, det är ju att ta tempen när du är frisk, så vet du när du är sjuk. Så den hoppas jag är bra. Sen köpte vi också en brödrost från Oboho Nordica. Våran luktade väldigt bränt, så att nu känner vi okej. Det var några år sedan vi gifte oss. Vi köper en ny nu, för vi fick den nämligen i bröllopspresent. Och den kostade 279 och kommer från OBH Nordica. Jag hoppas att den är bra också. De här strumpstickorna kostar 19,95. Jag tänkte att jag ska försöka att sticka lite raggsocker. Sen så hade jag köpt massa garn då naturligtvis. Och köpte jag två olika färger. Den här köpte jag faktiskt till min farmor. Hon är 104 år, så hon har lite svårt att ta sig till garnaffären själv. Så att de köpte jag till henne, för hon gillar att sticka tossor. Och så köpte jag den här blåa färgen. Så snygga. De kostar 19,95 kronor styck. Och då är det, nu ska vi se, 100 gram i varje. Så det blir perfekt. Sen så gled det med lite så här små batterier, såna här 2032. De passar ju till datadoserna, de här bankdoser och bilnycklarna och sånt där. Och de kostar 19,95. Sen så köpte jag så här windshield cleaner, som man kan fixa vindrutan i bilen, för det är lite knökigt att komma åt längst fram i kanten. Så det köpte ju en till varje bil, och de kostade så mycket som 24,95. Och eftersom det blir skitigt, så köpte vi även refillers så vi kan tvätta dem. De kostade också 24,95 styck, och då är det även som en liten sprutflaska där som man kan skitbra blir det. Och eftersom vi hade jättemycket saker i bilen på vägen hem, så köpte vi också nackkuddar så vi kan använda dem så här. De som inte kör alltså. Och den kostade då 39,95. Mjuk och skön. Då ska vi se. Jag köpte även ett mobilskal till min nya Samsung 6 Flat. Kostade 99 kronor. Och det är sån här vanlig då med. Stoppa in lite kort och sånt. Enkelt och smärtfritt. Köpte även en vas. En vanlig vas bara. Jag vet inte hur hög den är. Nu ska vi se. Höjd är väl 20 cm. Så att den kostade så mycket som 39,95. Sen har vi ganska fuktigt i badrummet. Och vi har ju en sån här torrboll då. En sån här bunker. Så vi köpte refill. Och refillen kostade så mycket som 49,95. Ganska bra pris faktiskt för att vara torrbollsrefill. Sen så köpte vi även en reparationssats för cyklar.
Det kan man bra ha. Man får ju ofta punka. Och den kostade 12,95. Så det var ju ett bra pris. Och då har jag köpt Twin Organizer. För tops och bomullspads som kostar 24,95 styck. Tyckte de var jättesöta så att det blir gulligt i badrummet. Sen köpte jag såna här tandtråd plackers. Kostade 29,95. Jag köpte en BB cream light. Den kostade 72,95. Och så köpte jag även en eye roll-on från BB cream i färgen light. Kostade också 72,95. Köpte även en Skin Perfection Rich Cleansing Milk från L'Oreal. Och den kostade 42,95. Köpte även trosskydd. Såna. Och det är 30 stycken i. Kostade 6,95. Jag köpte en Nivea Sensitive Cleansing Milk. Som kostade 42,95. Sen så köpte jag även såna här Gillette Venus rakblad. Kostade 79 kr styck. Köpte på mig massor som man klarar sig till nästa år. Sen köpte jag även en Sensitive Night Cream från Nivea. Och den kostade 59,95. Ibland är det roligt att slinga håret. Så då köpte jag faktiskt en slingpensel som kostade 6,95. Om man får med förpackningarna är inte alltid så jäkla bra. Så köpte jag en... vad ska man säga? Badborste, ryggborste. För att ibland är det... lite svårt att nå överallt. Och den kostade 10,95. Jag hoppas att den är ganska mjuk för att det gör så jäkla ont om den är för hård. Sen köpte jag även hårkritor. Tänkte vårat lilla barnbarn ska få. Hon tycker det är kul med blått och rosa och sådär. Och den kostade 29,95. Och sen köpte vi Clearmax Inhalator. För nästäppa och sånt där. Och den kostade 14,95. Sen köpte vi även shampoo från L'Oreal. Och den på 1500 ml. Den kostade 169. Men det var ganska mycket så att vi ska testa den. Tydligen ska den vara bra för torr hårbotten. Jag har inte hunnit läsa på förpackningen än, men jag litar på min dotter. Och sen köpte vi även balsamet och den ligger på 750 ml och kostar 149 kr. Så att det ska bli kul att prova på den. Sen så köpte jag även Vellamos i Extra Stronghold. Och den kostade 22,95. Och även Vella hårspray. Jag tycker de är bäst. De kostar 21,95. Och sen hade vi en jättegullig sån här Frozen. Barnbarnet som är 4 år. Hon tycker det är jättemycket om Elsa och Anna och gänget. Så då köpte vi den. Och den kostade 34,95. Och den är då på 1000 ml. Så att den, förhoppningsvis räcker den ett litet tag till lillskruttan där. Och sen hade vi flytande tvål. Vårvind. Det luktade jättegott. Kostade 6,95. Och den är på 500 ml. Och så köpte vi även... Lemon Blossom White Rose. Och ganska fin förpackning. Och den kostade 19,95. Luktade också väldigt gott. Så att det blir trevligt att ha. Sen så köpte vi shampoo och balsam från Tresemme. Och de kostade 39,95 styck. Och det var 500 ml de. Köpte även två förpackningar med Family Fresh. Vattenmelon, luktar jättegott. De kostar 15,95 styck. Och sen faktiskt måste jag säga som jobbar i affär att 3-pack Pepsodent, bra kap. För i vanliga fall så brukar ju en vara ganska dyr och nu kostar det 3 stycken 27,95.
Jag köpte massor. Och sen köpte jag 5 ansiktsdukar. Såna här små. Jättesköna. Typ så små. Och de kostade så mycket som 7,95 styck. Sen så köpte jag även plåster från Gunry. Och de kostade 3,95 styck. Och nu när jag har köpt nya gympadojer som jag ska ut och gå och springa med, så skavs hos plåster. Och de kostade 29,95 och jag tror att det är 5 stycken i, så att det är bra. Och med tanke på att jag då köpte de här små fina, så köpte jag även pads då för 5,95 styck. Sen så köpte jag även 2 deodoranter och de kostade 14,95 styck. Sen köpte jag en hårolja på 50 ml från Proffs. Och den kostade 29,95 tror jag det var. Så att jag tänkte att jag skulle testa. Köpte även en pincett som kostade 5,95. Alltid bra att ha många pincetter hemma. Köpte även en mascara ifrån Isadora. Flashing Volume. Den kostade 109 kronor. Så ska vi kunna testa. Köpte den. Även en lipsyl från Nivea som kostade 19,95. Hur har jag här fått då? Och här var det 2 läpppennor ifrån Claudia. Och de kostade 7,95 styck. Vad det var för färg på dem. Chili och nude. Så det blir spännande att prova på. Sen köpte jag också en primer från Wet n Wild. Och den kostade 39,95 har jag för mig att det var. Jag tänkte att jag skulle prova på såna här avsminkningsservetter från Gunry. Och de kostade 9,95 styck. Sen så köpte jag även en tandborsthållare. Man kan även ha den till sminkborstar och sådär. Den kostade 19,95. Jag hoppas att den blir bra. Sen så köpte jag även 2 såna här sminkorganizers. Och de kostade 29,95 styck. Jag vet inte, det kanske blir någon julklapp också, jag vet inte. Men i alla fall, bra pris på den. Sen så köpte jag ansiktsservetter. Och de kostade 7,95 styck. Sen så kom vi ner på kontoret och då köpte jag gelépennor i guld och silver som kostade 7,95 styck. Och även kulspetspennor då med glitter hittade jag, eller något sånt. Kostade 12,95. Och sen så köpte jag även ett 3-pack tejp. Som kostade 24,95. Och även ett fotalbum med så här spiral. För jag tänkte jag skulle göra ett litet collage över min dotters alla shower hon har varit med på under sin tid under musikestets 3-4 år. Så att det finns lite och klistra in där. Och den kostade 49,95. Och för att kunna klistra in alla tidningsurklipp och sånt då, så köpte jag RX-lim. Den kostade 24,95. Sen så har vi börjat spela väldigt mycket kort. Gin Rummy har ju blivit en ny favorit. Och vi skriver ju då ner resultatet på ett block. Och papper kostar pengar och vi måste tänka på naturen. Så då köpte jag en liten whiteboard-tavla med tillhörande penna. Och den kostade 24,95. Så jag hoppas att vi kommer ha lite miljötänk i alla fall. Så köpte vi superlim. Alltid bra att ha när någonting går sönder. Och den kostade 29,95. Sen så köpte jag en sån här liten block med sån notispapper. Och den kostade 12,95. Nu börjar bordet snart ta slut.
massor med grejer. Köpte även färgpatron och svartvit patron till våran skrivare. Och den svarta kostade 149. Nej, den kostade 159. Och färgen kostade 199 kronor. Tycker jag också var väldigt bra pris på dem. Så att, och sånt går ju alltid åt. Vintern är lång. Och vi gillar kortspel. Och även min farmor gillar mycket kortspel. Så vi köpte 8 Öbergs kortlekar. Och de kostade 12,95 styck. Så då har vi lite att göra när höststormarna sätter in. Vi hittade även en målarbok. Frozen. Väldigt fina som man då kan färglägga. Jag antar att ena sidan redan är förfärg, så man ska veta vilka färger man ska köra med då. Den kostade så mycket som 19,95. Jag köpte även en sån här shoppinglista som kan vara bra att ha. Den kostade 6,95. Hittade även överstrukningspennor. Kan ju alltid vara bra att ha. Kostade 9,95. Köpte även små collegeblock. Eller vad man nu ska kalla det för. Jag gillar inte att ha såna här stora A4 att skriva på. Så jag köper de här lite mindre. Passar mig ypperligt. Och de kostade 9,95 styck. Och det finns ju då lite olika färger. Då, så jag köpte några stycken sådana. Sen köpte jag även 2 kalendrar. Jag ska ge bort den ena då. Jag tycker de är väldigt bra. För man kan som sagt skriva väldigt mycket i dem. Och det finns lite allt möjligt i dem. Och de kostade 29,95 styck. Jag köpte plättlagg. I sån här non-stickbeläggning. Den har jag för mig kostade 69,95. Köpte ett knivblock. Väldigt snyggt i träfärg. Och sen var det faktiskt lite roligt för det är såna här... Törs jag tippa ut? Det är såna här... så att man kan stoppa i kniven vart man vill i den här utan att man behöver ha de här facken. Det är ju skittråkigt. Då ska vi se. Den kostade så mycket som 99 kronor. Så att den ska bli jättekul att prova på faktiskt. Köpte även brödpenslar då och de kostade 8,95 styck. Köpte en ugnslåda med slitstark nonstickbeläggning. Den är på 25 gånger 35 cm och kostade 34,95. Köpte även vad man nu ska kalla gardinspiral, alltså man drar ut och så kan man skruva in såna här små öglor. För att vi har jättetrångt i köket mellan skåpet och själva där man sätter gardinerna, om man ska säga. Så att man måste skruva i med en skruv bara, för det får inte plats mer. Så att vi har nu bott här i drygt ett år och vi har fortfarande inte fått upp en köksgardin i det ena fönstret. Det är helt galet. Jag har faktiskt hittat jättefina gardiner, så nu jäklar. Den kostade 19,95, så den hoppas jag verkligen gör susen. Och så köpte jag även en... bytta med lock. Och den rymmer väl... Ja, vad rymmer den då? 8 liter. Kostade 29,95. Sen så köpte vi såna här små lunchboxar. Och de rymmer 1,2 liter. Perfekt av smörgåspålägg i med lock till då. Kostade 7,95. Och så köpte vi även små, lite runda matlådor då. De får man plats med 1,5 liter i. Och de har jag för mig kostade 6,95 eller 7,95 också med lock till då. Sen så köpte vi massa kökssvampar. Vi har kommit underfund med att man ska byta väldigt ofta. Så nu köpte vi 50 stycken massor. Så man kan byta en gång i veckan, för som sagt, man använder ju ganska mycket. Och de kostade, ska vi se, 4,95 per förpackning då. Det är 10 i en förpackning då.
Så. Jag köpte även 3 förpackningar med bakplåtspapper som ligger i på rulle. Så det är 24 ark i en förpackning. Kostade 7,95 styck. Och sen köpte jag även sådana som bara ligger lika då. Jag vet inte vilken som är bäst, så jag tänkte jag testar på båda då. Och så är det 6,95 styck. Och det är 24 ark i dem också. Sen så tog vi 1-literspåsar, 3-literspåsar och 5-literspåsar. Och de kostade 5,95 styck snärna. Och det går alltid åt. Och hej då. Nu är bordet fullt. Ska vi få plats med allt det här i köket också. Fint överallt. Sen hade vi även överdragsheller. Och det tycker jag var ganska roligt. För att annars så använder man alltid plastfolie. Men de här var liksom... jag måste ta upp och visa om det går. För de var så häftiga. De är så här töjbara. Det blir nästan som en så här badmössa. Men skithäftiga. Och liksom, hur ofta har inte jag hittat när jag kommer hem från jobbet på kvällen och de har lagat mat, så ställer de in tallriken och så lägger de på ett lock från kastrullen. Man bara... För sen när man väl ska använda kastrullen så finns det ingen lock, för de ligger i kylskåpet. Det här blir skitbra. Och de kostar 9,95 styck. Och det är... Ska vi se, står det inte hur många det är i? 10 stycken i. Det ska bli jättekul att testa på dem faktiskt. Och så som sagt så slipper jag hitta kastrulllock i kylskåpet. Sen köpte jag glas och fönsterputsdukar. Och de kostade 7,95 styck. Sen köpte vi en sån här rengöringsdukar och de kostade 12,95 styck. Sen köpte vi också en hushållsrulleshållare som man kan använda då. För då har man en i köket och en i vardagsrummet, eftersom vi har köksbordet i vardagsrummet, för köket är för litet. Och den kostade 19,95. Den här dök väl helt plötsligt in i hemmet också. Det är en ledslinga med 20 stycken rosa rosor. Kostade 119 kronor. Och den är 6 meter. Wee! Det ska bli jättekul att prova. Sen köpte jag ett litet brödskrin för mina knäckebröd. Bara en vanlig liten plåtlåda. Kostade 49,95. Jag tycker det är så jobbigt när man öppnar förpackningen och så blir brödet så segt. Man hinner inte äta upp allting på en gång. Kan vara skönt med lock på. Köpte även en liten brödförpackning som man typ kan ha smörgåsmål eller någonting i. Den kostade 24. Och nickade även stekspadar för att kunna använda de här plättjärnen som jag köpte. Och de kostade 13,95 styck. Sen så hittade jag faktiskt en jättegullig liten lampskärm som jag tänkte jag skulle ha på min lilla lampfot jag har i köket. Den börjar bli lite gammal och gul, för den var vit från början. Och den här kostade 59,95. Jag håller alla tummarna för faktiskt att den passar på den, för annars blir jag lite ledsen då. Sen köpte jag också en liten grönsakskniv. Den kostade 39,95. Och en större brödkniv för 99 kronor. Som jag sa tidigare så köpte jag gardinkapper till köket. Som heter Linnea. Och de är på 45x250 cm. Jag hoppas att de kommer passa jättebra. De kostade 59,95 styck. Så köpte 2 sådana då. Och sen hittade vi jättefina bäddsätt påslakade med örngott i marmor. Jättefina. De köpte vi också och de kostade 119 kronor styck. Hittade även dammsugepåsar till min Philips-maskin. Den kostade 34,95. Så man får fortsätta att dammsuga då. Det är ingen risk att man kan slippa det. Jag köpte även... disktraser. Jag tror att de kostar 17,95 styck. Jag är inte riktigt 100, men jag tror det. Så var jag nere på
fritid där nere och köpte gåstavar som är fjädrande. Och de ska bli så roliga att prova på faktiskt ute i spåret. För det ska vara väldigt bra för gäddhänget. Och det har man ju en del när man har kommit upp i åren. De kostar 399 kronor. Så att de ska bli som sagt vara väldigt roliga att prova på. Även två hängande hjärtan. Och det var till min farmor. Som sagt, hon är ju 104 år. Så att jag tror hon kommer bli jätteglad över den här kortlekarna, lite garn. Så att, och sen har jag en väninna som har en liten hund. Så jag tänkte jag skulle ge bort dem. Tycker det blir jättekul. Och de kostade 29,95 styck, så var ju inte så där jättehöjda pris. Att, och sen är ju inte priset allt. Det är ju tanken som räknas. Det får man ju aldrig glömma. För det är nog så viktigt i dagens samhälle att göra någon glad. Bara... Då sådär. Har vi kommit fram till kategorien kläder. En pläd i fuskpäls. Den var 127 gånger 152 cm och kostade 149 kronor. Superskön, jag har redan tagit en liten powernap med den så att den var helt okej. Okay. Sen köpte vi ett varsitt badlakan köpte vi. Jag tog en rosa och min man en blå. Och de kostade 99 kronor styck och de var 90 gånger 150 centimeter, så att det blir skönt. Köpte även en väldigt sån här mjuk liten jacka. Och den kostade 159 kostade den. Gosig. Så köpte jag en typ stickad lång kofta med lite fransa på armen. Tyckte den var helt ursnygg. Och den kostade 139. Så köpte jag en sporttröja. En grå. Och sen är det så man kan stoppa i nycklar etc. och sånt där. Den kostade 89,95. Så köpte jag en likadan fast med tunnare material. Också samma färg och sådär då. Och den kostade 89,95 också. Kostade lika mycket. Fast det var mindre tyg i, märkligt. Ja, okej då. Och sen köpte jag de skönaste brallorna ever. Så jäkla sköna tights för 89,95. I så här stretch. Och så ser det ut som jeans. Alltså, jäkla sköna. Och då tänkte jag går tillbaka och kollar om de har flera. För du vet, det är svårt att hitta så sköna byxor att man känner att man vill ha flera. Och så fanns det inte min storlek. Det är bara att gilla läget. Sen köpte jag faktiskt en långärmad sporttröja. För snart, som sagt, blir det lite kallt. Men man blir ändå så svettig när man är ute i spåret. Så då kan det vara skönt att slippa ha jacka. Men ändå ha långärmat. Den kostade 99. Den var jätteskön också. Sen köpte jag 3 par linnen. Ska vi se, jag kan ta upp den i förpackningen. Kostade bara 29,95 styck, så det var ju väldigt bra pris. Jag tyckte de var väldigt snygga. Så ser de ut. För 29,95. Jag köpte även vintervantar med sådär soft källmaterial. Kostade 59,95. Här köpte jag ett par svarta jeans från Denim Rebel. Snygga. Kostade 199 kronor. Capribyxor. Med lite fickor. Lite bakfickor. Kostade 99 kronor. Kostade. 99 kronor. Här köpte jag också en rosa tröja i sportmodell.
med en ficka här bak. Och den kostade också 89,95. Så köpte jag en t-shirt. Randy modell. Och den kostade 59,95. Och sen köpte jag några t-shirtar. Också randigt. Och så köpte jag en vit bara. Och då det inte står några prislappar på dem. Här var en långärmad tröja. Så var de mellan 39,95 till 59,95. Så att vad bra pris ändå tycker jag. För som sagt var lite kläder förutom sina arbetskläder behöver man ju faktiskt när man är ledig. Så att det var det. Sen så gick vi naturligtvis också runt lite på övriga butiker och sådär. Och då hittade jag faktiskt ett par gummistövlar. För att när jag var uppe i Sundsvall för ett tag sedan nu så gick jag med mina gamla vinterstövlar. Och de, det blev väldigt blött för det regnade väldigt mycket. Och jag sprang runt och tittade på 3 olika butiker. Och alltså gummistövlar är inga billiga grejer. Det är ju helt klart. Jag kan fan köpa ett helt nytt sommardäck till min bil. För mindre belopp om man vill ha ett budgetdäck. Men jag var inte impulsiv utan jag gick runt. Och till slut så hittade jag faktiskt de här som bara kostade 195 kronor. Ordinarie pris var 295. Och det var betydligt billigare än 900 spänn. Så de slog jag till på. Jag kände att jag behövde ett par gummistövlar. Och eftersom jag och mina döttrar har samma storlek i skor så kan vi använda dem alla 3. Fast inte samtidigt då. Och sen så var det så bra för de hade även Nett och Nett där nere. Och jag kände det när jag som sagt var i Sundsvall då. Eller utanför Sundsvall att min 1 gigabyte på telefon, den tog slut på en gång och där satt jag utan internet då. Man kunde inte surfa någonting och det var ju väldigt roligt. Inte. Så att jag hittade faktiskt en kontantsticka. Och när jag då aktiverar den här för första gången då så kommer jag att ha 5 gigabyte surf. Och det är rätt bra. Jag kommer säkert åka upp snart igen. Så då ska jag prova den här. Den kostade faktiskt bara 149 kronor. Och det är 3 kontant bredband. Och då är det pocket wifi ingår. Så att ska ni ut och surfa och inte vill betala jättedyra pengar så testa den här för det ska jag göra. Så ja! Får inte glömma det roligaste. Jag köpte till min bil en rattmuff. Det får faktiskt avsluta min Ullared haul faktiskt. Jag hoppas att ratten inte är för liten. Just nu känns den här väldigt stor men jag testar. Plus att den var väldigt hård. Den var väldigt så här, den brukar ju vara sladdrig liksom. Men rosa, mjuk, skön, den ska jag testa nästa gång jag ska ut till bilen. Jag var ute idag men jag ville ju göra min Ullared haul först innan så att då tänkte jag, jag gör det nu. Så den kostade, vad var det, 69,95. Så jag vill bara säga tack för att ni tittade och jag hoppas att ni har fått några tips och tummar upp den här videon så syns vi nästa helt enkelt. Ha det bra, hejdå!